Så jag ska berätta för er om årets Nobelpris i fysik. Det har gått till tre amerikanska fysiker. Till Raymond Weiss, till Barry Barish och till Kip Thorne. Och de här tre fysikerna är alla medlemmar av en stor kollaboration med nu ungefär 1000 fysiker. Och de har gjort en stor upptäckt. De har nämligen lyckats och med sina stora detektorer se det som kallas för en gravitationsvåg. Jo, vad man har sett, det är något alldeles otroligt. Det är en enorm våldsam händelse som hände för ungefär över en miljon år sedan, långt borta i universum. Och vad som hände var att det fanns två svarta hål. Två tunga svarta hål som snurrade runt varandra. Och när de snurrade runt varandra så skickade de ut vågor. Och sen så börjar de att snurra fortare och fortare och fortare. Och till slut så kolliderar de med varandra. Och sen så fortsatte de att skicka ut såna här vågor. Och sen så dog det ut. Och det är de här vågorna som kommer ifrån den här kollisionen. Det är den som man har sett i de här två stora observatorierna i USA. Man har alltså sett det som kallas för gravitationsvågor. Ja, ett svart hål, det är när man får tillräckligt mycket massa, som till exempel en stor stjärna, som kollapsar ihop så att all massan kommer i ett väldigt, väldigt litet utrymme. Och då vet ni det att har man mycket massa så blir gravitationskraften stark, tyngdkraften blir stark. Och nu är det så att ljus också kan dras in mot en massa. Ljus väger faktiskt någonting. Och när det blir nog mycket massa så kan inte ljuset längre ta sig ut ifrån det här området. Och då blir det alldeles svart. Därför att allt ljus som kommer dit sugs in i det svarta hålet. Och därför kallas det för ett svart hål. Det är därför att vi har ju länge vetat att det finns gravitationsvågor, men effekterna av de här gravitationsvågorna är så fantastiskt små så att det krävs väldigt stora instrument för att kunna verkligen se dem. Och det har man lyckats med. Och när vi nu har lyckats med det så har vi också möjligheter att lära oss saker om universum som vi absolut inte kunde lära oss, kunde säga någonting om förut. Inte bara kollisionen mellan svarta hål utan kanske i framtiden när de här instrumenten blir ännu bättre, att vi kan se kollisioner mellan vad som kallas för neutronstjärnor och vi kanske till och med kan lära oss saker och ting, lära oss om vad som hände alldeles efter Big Bang. Men det ligger fortfarande i framtiden.